Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets första adventskalenderöppning. Det är bara slutet av augusti, men här är vi nu. Min största tid här på YouTube varje år är adventskalendertiden. Förra året öppnade jag närmare 40 kalendrar värda över 25 000 kronor. Och det var bland det roligaste jag gjorde 2019. Och givetvis ska vi göra samma sak i år igen. Jag kommer öppna så många kalendrar som jag bara kan. Och jag kan öppna precis alla ni vill, så länge ni försöker att lova mig att använda mina reklamlänkar här under. Jag tycker verkligen att du ska prenumerera om du inte redan gör det. För i år kommer det här kalenderåret bli det sjukaste hittills. Vi kommer börja med den första som har släppts på marknaden. Och det är den minsta utav tre kalendrar ifrån The Body Shop. Den här kalendern kostar 545 kronor. Och så fort den här finns på hemsidan, för det är tyvärr inte lansering förrän på tisdag, så fort kalendern kommer online så kommer jag att uppdatera här under och fylla i reklamlänken. Kom ihåg att om du bor i en storstad och vill hämta kalendrarna i butik, så finns det en tjänst på Bodyshops egna hemsida som heter Pick Up. Och det betyder att du kan köpa den och betala den på nätet då, och då gå via min reklamlänk och sedan hämta upp den dagen efter i butik. Och det kommer gälla då alla tre kalendrar från Bodyshop så fort de andra två kommer. Och jag kommer givetvis öppna alla tre kalendrar från Bodyshop. Förra året var den stora från Bodyshop min absoluta favorit, och det här ska bli så himla himla roligt. Jag vet att det är tidigt, men låt oss njuta i några månader innan julen kommer. Så här ser den alltså ut, den är fantastiskt vacker och den kostar som sagt 545 kronor. Oavsett så hoppas att ni ska tycka om det här. Glöm inte bort att prenumerera som sagt om du vill se alla kalendrar i år, för det här vill du inte missa. Låt oss börja hörni. Superfint, väldigt likt tema från förra året. Samma färgskala. Förra året så var det lite samma, vet, så här, fina gamla hus och så. Jag är jättetaggad på hur det här ska bli. Så låt oss helt enkelt börja och se om jag fortfarande kommer ihåg hur man letar efter ett. Låt oss se, där är nummer två. Det kan jag försöka komma ihåg. Ett, här är nummer ett. Jag kommer tyvärr få lägga ner den lite, men ni ska få se under tiden, jag lovar. Det är bara för att det ska bli enklare för mig att öppna dem. Och sen är det ju då det här grejen med att man har långa naglar då. Här är någonting som har ramlat lite neråt, men jag får allt tag i den. I första luckan är det en av mina absoluta favoritdofter. Det här är mango-handkrämen. Absolut älskar, doftar magiskt. Jättebra, jag älskar handkrämerna och det vet jag att många av er också gör. Det är några av Body Shops bästa produkter tycker jag. Älskar mangon! Kalenderlucka nummer två för 2020. Där i är det också en av mina favoritprodukter. Det här är Moringa och det är deras bath bubble. Åh, oh, älskar hur Moringa doftar. Och det här är alltså ett hård liten kaka som du lägger i badet och det blir massor massor av badskum. Nu har ju inte vi tyvärr något badkar längre, men min systerdotter, de har, och hon kommer älska den här. Så den kommer definitivt få gå till henne. Jag kommer också göra lite paket i år där jag kommer sälja en hel del ur kalendrarna. Och för att veta hur ni köper dem, det kommer vara senare när jag har öppnat massor av kalendrar. Jag kommer också tävla ut massor av grejer, massor av kalendrar. Håll ögonen ute. Så gå upp till min Instagram så ser ni det. Men där är Moringan. Milket bla. Nu ska vi se. En nummer tre. 333, här har vi nummer 3. Vi ska se här. För er som vet så brukar jag behöva använda en pincett och jag har precis samma som förra året. Ooh! I nästa så är det en minidusch. Också en av mina favoritdofter. Det är Almond Milk och Honey och den doftar väldigt neutralt men lite lite sött, vilket jag absolut älskar. Och det här är en shower cream så den är lite lite fetare än en duschgel. Så det kan jag rekommendera er verkligen. Det är Almond Milk och Honey, Shea och coconut som är shower cream liksom. Det var nummer 3. Oh oh oh, I am excited. Här borta har vi lucka nummer 4, så vi bänder upp den. Låt oss se. Okej. Här i är det samma, de hade något sånt här förra året också. Det här är små hårtofsar. Två stycken, det står empowered och be brave. Super cute. Det var nummer 4. Vart är nummer 5? Nummer 5. Det här hörni, det här med att hitta luckorna. Om ni bara visste hur svårt det är. Där uppe är nummer 6. Där är nummer 5. Ska vi se. En av mina favoriter. Det här är Shea
Du vet, jag älskar Body Shop. Om ni undrar varför jag alltid är favorit, så älskar jag Body Shop. Det här är The Body Shops Soap, deras hårtvål i doften Shea. Och jag har en sån här igång faktiskt i mitt badrum just nu. Det här är också en jättebra tvål om ni vill göra soap brows. Så är det här en av de bästa. Älskar Shea doften. De är lite nötiga men ändå lite söt. Sexan var ju här uppe, var vi inte på nummer 6? Det är en liten lucka här uppe till hörnet. Det är Body Shops Lip Balm. Det här är jordgubb. Jag har flera såna här. Jag har chia, jag har coconut, jag har vattenmelon. Och det här är alltså jordgubb. Det är en av dem. Jag jobbar ju i en Body Shop butik om ni undrar. Och det här är en av dem vi säljer allra flest av. I love it. 666, alltså jag äger det mesta från Body Shop. Så det är inte så att det här kommer bli värsta så här nytestar grejen. Det är tofsarna då. Nummer 7. Nähä. Det gick inte, våld gick inte så bra med den luckan. Där är en liten sån här bath lily. Det här är typiskt de mindre kalendrarna från Body Shop, lite utfyllnadsgrejer. Det är en väldigt billig kalender och den är gjord för kanske, ja men det är lite utfyllnadsgrejer och det är precis vad det är liksom. Nummer 8. 8, den är här uppe. Jag har saknat det här, slå på kalendrar hörni. Rosen! I år så fick vi en liten Instant Glow Body Butter från Rose-serien. Och Rose-serien från Body Shop är väldigt, väldigt fräsch för att vara en ros. Man behöver inte alls oroa sig över att det är en sån här ganska tung, tråkig ros, utan det är väldigt fräsch sådan. Och man får jättemycket lyster utav Rose-serie Body Butter och lotionen. Så I like it. Jag gillar att det är en bra blandning utav dofter. Då kan man få testa många olika och se vilka dofter som man tycker allra bäst om. Här nere är nummer 10. Här är nummer 9. Det är någonting runt, vi ska se. Nummer 9. Okej, den här fick vi också förra året. Om inte jag missminner mig, det kanske inte var i, jag måste lägga ner. Det kanske inte var i den lilla dock. Men den här fick vi i alla fall förra året. Men gud, hur ska jag få ut dem? Det gäller det här med våld hörni. Bara lite, lagom med mycket våld. Jag ska bara stå här och massera min kalender lite. Så, men snälla, kom igen. Bråkig du är. Det är i alla fall en coconut scrub. Det ska jag få ut dig, min lilla älskade vän. Du kan inte sitta där för alltid. Kan du? Ska du bo där? Men gud! Den är där. Måste jag ta ut den? Jag måste väl det. Jag förstår inte hur den kan sitta så hårt. Ingen annan sitter ju så här hårt. Det här är också the struggle honey. Vi ska se här. Men alltså nu så. Nej. Nu så. Ett poäng till Margareta, 0 poäng till kalendern. Det här är alltså coconut scrubben, det är deras exfoliating cream body scrub. Mycket populär. Jag är inte the biggest fan av coconut, det kan jag säga. Men det är en nice doft, poppy doft. 10 hade vi här nere då. Banana shampoo. Älskar bananserien. Älskar banan. Det är alltså shampoo, en sån här ministorlek med banan. Och det här är ju ett luktar väldigt, väldigt mycket banan. Så om man inte gillar det så kommer man inte gilla det, men jag älskar det. Och det, jag älskar det så här sött och sliskigt och så. Jag vet. Men det här är i alla fall jättebra om man har torrt hår, naturligt lockigt hår, väldigt blekt hår etc. Svinbra, väldigt väldigt nice. Kul. Hoppas också att vi får balsamet då, så man kan matcha. Här borta är 11. Där fick vi en liten handkräm till. Och det är i doften Shea. Jag älskar hela Shea serien Det är ju min absoluta favorit, för den är verkligen gjord för supertorr hud liksom. Shampoo och balsamet är en super staple här hemma hos mig, och det vet ni om ni följer mig vanligtvis om året. Men just handkrämen tycker jag luktar lite maskulint, och då menar inte jag att man inte kan gilla det som tjej, för det är det jättemånga som gör. Men den är lite lite maskulin. Och jag gillar som sagt något lite sötare, speciellt på såna här grejer som läppbalsam, handkräm och så. Men det är en nice, jag föredrar mangon liksom. 11, vi är inte ens halvvägs än hörni, jag får nog lägga på ett kol, men jag är ju så exalterad. Nummer 12. Det blir inte så många kalender här i början tror jag, så att jag tror att ni får njuta av dessa. Nästa är en liten duschgel i mango. Jättekul att de matchar lite men ändå byter lite dofter. Den är, mangon är väldigt
fruktig, väldigt söt. Absolut fantastisk. Det vet ni redan att jag tycker. 13 är en större lucka igen. Där i är det ett par skrubbhandskar. Det kan man ju aldrig få för många liksom. Det är alltid bra att skrubba, speciellt nu i slutet av sommaren, vilket det faktiskt redan är, eller fortfarande är. Och det är ju en nice grej, speciellt ihop med en skön body shower gel. Och det har vi ju fått, såklart. 13, sen ska vi ha 14. 14. Vart är du? 14. Nej, där är 15, 16, 19, 14, här uppe i hörnet var 14. Vi ska se. Där är också en liten duschgel, perfekt. Det här är jordgubb, inte en favorit åt mig som tidigare sagt. Den är väldigt, väldigt söt och lite sliskig, men det är ändå gott alltså, speciellt på duschgelar och så. I like it. Som sagt, jag gillar att de verkligen blandar dofterna. Det tycker inte jag att de har gjort så mycket tidigare år, utan de har använt väldigt mycket samma i kalendrarna. Hoppas att de är lika mixade i de större kalendrarna. Oh, det här är också en bästsäljare och en personlig favorit. Det här är Pink Grapefruit handkräm. Superfräsch, väldigt mycket citrus. I really like it a lot. I really like it a lot. 16. Ska vi se. Där i är det en bath bubble till som jag pratade om med moringan. Och det här är coconut. För att vara en coconut så tycker jag den är väldigt, väldigt härlig. Den är väldigt söt för att vara en kokos. Och den är nice. Min systerdotter kommer att älska den. Jag har redan köpt 1000 sådana åt henne genom åren. So we will continue with that. Vi ska köra lite 17. Den är här uppe. Där i är det en liten nagelfil. Inte det roligaste tycker jag att få i kalendrar, och det kommer att fortsätta komma. Och det kommer jag att fortsätta gnälla över. Dock jättesöt motiv. Give me a hand står det på den. Och I like the way you smooth. Det är ändå gulligt. Söt liten fil. Men det är ju en sån här grej som nästan alla kalendrar har alltså. Förra året fick jag 23 stycken nagelfiler tror jag. I 40 kalendrar. Så det var ju väldigt roligt. Säger jag och går och fixar mina naglar hos Brina. Lucka nummer 18 är också den tredje doften som Body Shop har i de här bath bubbles. Och det är Pink Grapefruit. Jag undrar om inte det här är den bästa bath bubble. Fast moringan är fruktansvärt nice. Har ni ett badkar så kommer ni älska dem. Ni måste testa dem. De är jättebilliga också. 25 spänn tror jag det är. 19 kör vi på. Och i lucka nummer 19 så har vi balsamet ifrån bananserien. Vilken tur att de körde båda så att man verkligen kan testa. Där är då balsamet då som matchar bananschampot. Och det tror jag är extremt värt när ni vill testa de här. De här är skitbra, jättedryga. Jag tror verkligen som sagt torrt hår, lockigt hår eller något så kommer du älska den. Vi går ner på de fyra sista luckorna och det är då 20 nu. Där är 21, 22, 23. Men jag behöver 20 först. 20, 20. Här uppe är en liten 20. I hörnet här uppe. Här är det ett litet läppbalsam till. Och det är coconut. Så det är läppbalsam som vi fick var då jordgubb och coconut. Bra blandning. Väldigt olika dofter. Så det är nice. 21. Här nere i, ni ser inte ett skit, men här nere i hörnet. Oj. Här var det små hårspännen där det står fearless och unstoppable. Jättegulliga. Ingenting som jag kanske kommer använda så mycket själv, men kanske på jobbet och så. 22 har jag här borta i hörnet. Där är det en shower cream i coconut. Och det var det jag pratade om då, att de här shower creamsen är ju lite annorlunda då mot shower gelsen. Lite mer fukt i dem eller lite mindre strippande snarare. Which I like. 23. Det är också ett läppbalsam. Åh, den här har jag redan. Den här kommer jag spara definitivt. Det här är mango. Super nice. De här är superhärliga på läpparna verkligen. Så de fick vi då coconut yoghurt och mango. Det var ju jättekul tycker jag. De kommer många av er tycka om. Och sen är vi faktiskt på den sista luckan. Och vad är det då i nummer 24? Som är här. Det här är alltså i hörnet. Här uppe, ni ser inte ett skit fortfarande. Och där i är det ett body butter till. Och det är almond milk och honey. Superbra, det är jag. Jag älskar den här. Den här kommer jag också ha kvar. Trots att jag har 693
Body butter, men super nice. I really like it. Den är bra. Och det var faktiskt, jag la den på golvet. Det var faktiskt allting i den här kalendern. Nu i bild så kommer ni få en sammanfattning med allting som var i den här kalendern. Super super fin kalender tycker jag. 545, definitivt värt det. Perfekt för att få resestorlekar på duschgrejer, resestorlekar över lagläppar som är jättehärliga. Inte för mycket knussidull. Det är egentligen bara nagelfilen som kan irritera mig, men den kostar bara 545. Det är en av de billigare kalendrarna på marknaden och överlag ett bra betyg. Jag sätter inte betyg på kalendrarna, kommer i slutändan när vi har öppnat 40-50 stycken, vem vet, att göra en sammanfattning. Men jättekul, glöm inte bort när ni handlar den här. Den släpps på tisdag, alltså den 1 september i alla butiker och på nätet. Och om ni har möjlighet, använd gärna pickup-grejen om ni vill hämta dem i butik, så att ni kan gå via min reklamlänk. Annars får ni ju givetvis beställa hem dem ifrån hemsidan, och då är det ju också jättegärna via reklamlänken som ligger precis här nere i lådan under videon. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det, och vill se jättemycket fler kalendrar i år, så syns vi igen i min nästa video, som kanske är en kalendervideo. You'll never know. Ha det så bra. Hej då.